Björn Wallén heter jag och jag jobbar som tekniker på Solid Engineer. Och idag så ska vi prata lite grann om att skapa en geometri av ett inneslutet, en innesluten volym. Så vi har det här rörsystemet som är ihåligt och vi vill fylla ut det med en geometri. Så det vi kan göra då är att vi kan göra en tyngdpunkt för att bara se var den ligger någonstans. Så. Men strategin sen är att vi gör en ny part. Och i den parten så gör jag en skiss och så ritar jag upp en rektangel här. Och syftet är bara att den rektangeln ska omsluta hela min geometri. Så jag ser till att den är tillräckligt stor helt enkelt. Och sen extruderar jag den. Samma tanke här då, att extruderingen ska vara tillräckligt djup så att det här rätblocket helt innesluter min sammanställning. För nästa steg sen är att göra ett avtryck i den här kuben med hjälp av kommandot cavity. Så vi holkar ur kuben med hjälp av resterande bitar i sammanställningen. Och eftersom de då är ihåliga så kommer vi få en del av geometrin som är utanför och en del som är just den här inneslutna volymen som vi är på jakt efter. Och jag säger att jag bara vill behålla den inneslutna volymen. Så nu har vi en solid som är precis hålrummet. Det man kan göra sen om man vill, om vi till exempel ska skicka det här till någon och inte vill visa hur den här ser ut inuti, så kan vi slå ihop allt det här med kommandot join. Så att vi får en part som är liksom hela sammanställningen minus tomrummet. Till exempel då för att skicka iväg till någon. Så det var lite tankar kring hur man kan skapa, hur man kan fylla ut ett inneslutet tomrum. Tack för mig.